Vi är i Europaparlamentet i Strasbourg där det nu kommer avgöras den internetlag som det har varit prat om så länge. Hundratusentals har demonstrerat på gatorna runt om i hela Europa och nu ska det alltså avgöras på tisdag. Och vet inte du vad det handlar om så ta en stund att sätta dig in i frågan. För det är viktiga saker som kommer påverka din vardag. Det direktivet främst handlar om två saker. Det är länkskatt, artikel 11 och ett internetfilter, artikel 13. En länkskatt handlar i korthet om att de länkar vi delar inte kommer se ut så som de gjorde på till exempel Google tidigare. Länkskatt kommer från artikel 11 i upphovsrättsdirektivet och handlar om att tidningar och nyhetssajter vill ha betalt för att Google ska visa rika länkar. Alltså länkar som ser ut så här med en rubrik och en större utdrag kanske från ingressen. Om det ska fortsätta se ut så måste Google betala till nyhetsmedier. Vill Google inte betala så kommer det se ut så här. Och det får väl bli som det blir. Den största förloraren där är väl rimligtvis medierna själva som inte får lika mycket trafik och kanske vi användare som inte förstår vad vi ska klicka på. Värre är då kanske artikel 13, internetfilter, som i grunden går ut på en ganska vettig sak att de som har upphovsrätt på olika bilder, filmer, ljud och text ska få betalt för sitt material. Men så som det är skrivet så blir det ganska problematiskt i den här lagen. För nu är det inte den som publicerar själva upphovsrättsbrottet som är den som är ansvarig utan sajten. Alltså sajten där användare publicerar. Till exempel, Instagram måste nu betala ifall filmfabriken, Instagramkontot, delar en videosnutt från en Astrid Lindgren-film. Till exempel den här. Eller om du vill skratta åt Greta Thunbergs senaste roliga videoklipp som hon la ut. Och det låter väl bra och det är väl säkert någonting som Facebook och de andra nätjättarna klarar av att betala licens eller pengar till upphovsrättshavarna för de där verken. Men problemet här är ju att alla som äger upphovsrätten inte alltid vill att deras material ska finnas på nätet. Men då måste Facebook respektera det och se till att de verken aldrig publiceras. Det vill säga skapa någon slags filter som ser till att det som inte ska publiceras aldrig ens når världen eller mänskligheten eller dig som användare. Som till exempel bilden på Karlsson på taket. Skulle det vara så att Astrid Lindgrens företag inte vill att det ska någonsin publiceras i sociala medier så är det Facebooks skyldighet att se till att filmfabriken aldrig kan publicera ett sådant verk. Alltså att den ska direkt innan publicering känna igen det här är ett verk som är upphovsrättsskyddat och ta ner det. Och egentligen så räcker det att du bara säger att det är jag som har upphovsrätten på den där fula bilden som din kompis kanske publicerade på dig. För att Facebook direkt måste ta ner den. För annars är det Facebook som riskerar skadeståndsansvar eller straffas helt enkelt, inte du. Så Facebook måste ta ner allting som ens riskerar vara upphovsrättsskyddat. Annars så blir Facebook straffansvariga. Och tänk då hur svårt det är bara för dig och mig, men tänk hur svårt det skulle vara för Facebook som har 2 miljarder aktiva användare. Det finns undantag här. Det finns undantag för satir och parodi och pastischer, även om de är upphovsrättsskyddade. Alltså gör man en parodi på en bild eller med en bild så ska det vara tillåtet. Men då är frågan, var går gränsen? Är det till exempel okej att publicera en sån här bild på kungafamiljen som är rolig? Eller är den rolig? Vad går gränsen för vad som är parodi och satir? Och hur ska ett filter förstå vad som är satir eller parodi eller pastisch? Och vad som bara är ett simpelt upphovsrättsintrång eller snyltande? Eller den här bilden. Företaget bakom Tom och Jerry kanske inte alls vill att deras bilder ska synas på nätet överhuvudtaget och säg till Facebook och YouTube och alla vad det nu kan vara för någonting att alla bilder från våra filmer ska omedelbart ner. Men är det här tillräckligt rolig eller parodisk nog för att kunna publiceras ändå? Det är någonting som jurister och domare kommer bråka över. Men hur ska ett filter förstå det? Givetvis så kommer det att försvinna för att det är viktigare att så att säga fälla en fria i det här fallet. För annars är det Facebook eller de sociala mediejättarna som kommer bli ansvariga. Eller ta den här, en bild från bussexplosionen i Stockholm. Men det är en person som har upphovsrätten för det här. Som kanske har sålt bilden till Expressen eller någon annan tidning. Och Expressen vill att alla kommer till Expressen och tittar. Inte att du ska skicka videon till dina vänner eller publicera den i sociala medier. Det är alltså upp till Facebook att stoppa alla kopior av den här. Eller de andra nätjättarna. Eller vad det nu ens kan sprida så är det upp till sajterna att stoppa publiceringen av det här upphovsrättsskyddade verket. Och det kan tyckas som banala saker, men det kan lika gärna handla om att du vill kritisera en tidningsartikel och ta en skärmdump därifrån. Eller att du vill kritisera en politiker i en debatt på SVT och ta en skärmdump från vad de har sagt där. Eller ta ett citat från vad de har sagt där. Men då är det de här aktörerna som äger upphovsrätten.
Och det Facebook som måste avgöra, är den här kritiken tillräckligt rimlig för att den ska kunna publiceras? Och de måste göra det på 1 sekund innan det publiceras. Annars är det Facebook som blir skadeståndsskyldig. Det är det här som blir problemet, att det är sajterna som blir skyldiga. Det är sajterna som får straffansvar, skadeståndsansvar för det som du och jag gör. Och genom att de får det så kommer de behöva ta marginal på att se till att ingenting som de skulle kunna fällas för någonsin publiceras. Det är att ge privata företag egentligen skyldighet att vara både polis, åklagare och domare. Och det har vi aldrig gjort någonsin i historien. Det riskerar att beskära yttrandefriheten. Och då har vi inte ens gått in på alla andra problem, som till exempel vad det innebär att utveckla den här typen av filter för att stoppa den här typen av upphovsrättsbrott. Bara Google behövde lägga $100 miljoner på att utveckla Content ID på YouTube, som är ändå otillräckligt för vad som nu kommer krävas ifall den här lagen röstas igenom. Så hur ska små sajter, mindre sajter, klara av att utveckla och bygga ett filter som håller isär vad som är ett upphovsrättsbrott och vad som inte är det, som håller isär vad som är en satir och vad som inte är det? Det är uppenbart att det är bristfälligt och framförallt att det försvårar konkurrensen från helt nya företag, nya framtida Facebook, att finnas, att existera, att konkurrera på lika villkor. Det är om allt detta EU-parlamentet slutligen röstar om på tisdag klockan 12:30. Då vet vi hur internet kommer se ut imorgon.